Ja, anledningen till att jag gör det här videonlägget är för att jag vill hedra mina bästa vänner jag hade. Hon gick bort igår. Och jag skulle vilja säga att jag kommer verkligen sakna dig jättemycket. Och att du var väldigt underbar som kompis. Och jag tycker det är väldigt synd att du inte ville vara här längre. Jag vet att det är väldigt, väldigt många som mår jättedåligt. Och då kan jag inklusive mig sitta och gråta som jag märker. Men jag ville mest säga att jag älskar dig och du betyder mycket för jättemånga. Och du betyder mycket för mig.